det tror jag är så. Och jag sa att det är svårt att säga. Så hon, jag fyllde 65 för 11 månader sedan. Sen berättade hon historien för mig. Satt i baren på hotellet för mig själv i Östersund. När den trötta, slitna städerskan slog sig ner en stund. Och det fanns inga flera där. Vi var ensamma just då. Hon var från Tammerfors och jobbat här sedan 52. Och plötsligt så börjar hon att tala om sitt liv, om hundar och ungar och hembrukt äppelvin. Har du någon gång smakat på hembrukt äppelvin, sa hon. Jag såg på cigaretten röken som försvann. Hon sa det finns tre ting som är värda en sekin. Det är hundar och ungar och det är hembryggt äppelvin. Hon sa karar de bryr sig om när inga fruntimmer är med. Och vänner har man inga när allting går på sned. Hon sa jag drömmer än om en tid som var så fin, fylld av hundar och ungar och hembryggt äppelvin. Så hundar, ja de bryr sig om män, även om man gör ett fel. Och Gud tar hand om barna som spelar barnaspel. Hon sa det fanns en tid i mitt liv som var så fin, fylld av hundar. Vidare till Sundsvall nästa dag. När jag gick ifrån baren tänkte jag på vad hon sa. Den natten drömde jag en dröm under fläktande gardin om hundar och Alf Robertsson står själv för den svenska texten till Tom T. Halls melodi på svenska. Hundar och ungar och hembryggt äppelvin.